hôm nay thì tuần kể là ốc. Ít đâu hỏi là đàn ý, là đàn ý attention back. For Minecraft PE. Why not? Och innan vidare så ska det spana en telefonaffär och jag har laddat ner. Ni ser. Jag vet att den är på 3 timmar men sen sen kollar jag dit först att mamma ska svara med och jag startar med den och på. Okej, man ser att det går så här. Och vad är det här? Telefonaffär, yes. Man får ju alltid fri. Och vänta, vad finns det? Det finns en hyper, okej. Det finns iCreeper. iCreeper. Xforce. iDragon. Let's see. Maybe I take this. Yes, I'll get that. Och just den här telefonen är ersatt. De ersätter så iPaden är ersatt av säger vi ja, cake. Alltså har vi ett med tårtan och vatten. No. Hej, profis. Hej. Oh, damn. Oh, wait, what the? Nej. Aha, så det är min matbarn. Men då, jag tar bort. Tar bort. Break of the helmet, I mean. Är det min armor? Help, okej. Okej. Nu gör jag det här, men jag måste använda kreativ. Game mode C. Nu. Hedgebacken jag har lagat sönder min iPad. Och även får jag koordinater, så. Och här har vi, nu måste jag ta. What the fuck? What the fuck is this? What the heck? Ja, där är han. Och som ni vet, jag räddar världen. Jag pratar till bara för att jag har... What the fuck is happening? Så. Vi är här nu. Boom. Hide. Slash. Yes. Nu. Ska ta på sheets, för vi ska inte sheet. För vi ska faktiskt nu gå
in the nether. So, your placement will be that. Then he do boom, mod, boom, boom. Tell me the value for the socket he needs. Pull that ball, then. Go for it, then. Fill your heart and a team. Yes, take it to the nether. Some if you want. Wow. What's up, your name is just... What the heck? Oh, Nico, we just get the can. That I need in my bed. Oh yeah, oh yes, blood. And they were mine. I had the very weapon. Come on. Thank you.
Men som jag sa är att det här är Nederlabbet. Nederlabbet är väldigt bra. Så om jag ska trycka skitfot så kan jag skriva in. Men var kommer den här kasten ifrån? Det här är från Nether. Så antingen jag får här kommer från Nether 2. Typ om jag behöver stressa ut så har jag den där slämmen där. Nu ska jag försöka komma ut i liv. Och sova och sen sända vi. Så dags. Ja, så. Please subscribe. Snälla, subscribe, like och hej.